Ja, hej allihopa. Nu har det ju gått en tid då i programmet och jag har ju lärt känna Kalle lite. Och ja, jag har ju undrat hur man liksom ska på något sätt få lite play på honom. Och jag tror faktiskt jag har lyckats. Titta på det här. Böj på benen, Kalle. Sträck benen. Petar i näsan. Kliar i rumpan. Gör en liten twist. Ta bort fingret ur näsan. Och handen på rumpan och sluta twista. Och sen så vill jag gärna att du tar bort ditt nagellack också. Ja, vi har ju inte kommit så långt än att han kan göra allt jag begär. Men vi är på god väg. Om ni har några tips på hur jag ska få bort nagellacket så får ni gärna kommentera. Tack.